Jag så mamma kyssa tomten, ja. Tänk om våran pappa kommer då. Ja, det gör mig en bro för att titta lite på ett konstigt stort paket som någon av oss skulle få. Och då fick tomten mammas kram och kyss. Sedan sa hon, och vad du är bra. Ingen ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste igår kväll. Och då fick tomten mammas kram och kyss. Sedan sa hon, och vad du är bra. Ingen ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste igår kväll. Ingen ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste igår kväll. Kan du se på slutet här då? Okej, okay, bra. Härligt. Hej.